ner liksom. Alltså lägg upp! Watch inte så! Okej, kom igen, Daniela! Jag har min iPod på mig. Den där ska du... Alltså det är smart som ett sallad. Okej, det räcker! Kom nu! Nej! Jussi! Kom! Nej då! Vad slängde du andra fotbollstoppen? Du ska hämta den där. Vad gjorde du av andra fotbollstoppen? Jag har inte rört den! Hon har inga på sig! Kom hit, säger jag! Där var den! Ja, du ska hämta. Vad fan, jag gör ingenting mot mig! Jag kan sitta undan och kapsla under bryggan. Ta upp den då. Nej, den här under bryggan! Fan, hur ska du göra nu? Få se! Den ligger under bryggan! Åh jävlar! De tror att jag ska komma dit. Kära hjärna. Jag använder bara! Gärna. Gärna! Fatta dig! Den bra. Det är enkelt. Bara för att jag använder. Gärna. Hjärnorna! Gärna. Vadå? Vi är två En hjärna, hjärnor! två hjärna. Okej, blondinvarning! Jag ska lite smått. Jag ska hämta din poppa nu. Din poppa. Min poppa. Min egen Peter Forsberg. Och du tror att det kommer upp igen, va? Oj då! Nu har vi filmbevis på hur de behandlar mig. Kolla på vatten! Akta min iPod. Okej, Peris, det räcker. Det spårar, Du okej? skulle ju bada! Och spåra ska du göra. För det är såna vi är. Pernilla Victorin! Vad ska vi? Jussi, kom hit! Kom hit, hoppa upp! Bra! Det skulle inte gå igenom. Det skulle inte garva. Alltså seriöst, jag fryser om min fot. Seriöst! Ja, seriöst! Helt seriöst! Alltså skärp dig då! Ja, jag håller i dig. Den är lite blöt, jag ber om ursäkt liksom Hanna. Jag hämtar den i alla fall, jag simmar ut och hämtar den.